I den här uppgiften så ska vi titta på derivatans värde när x är 4 för den här funktionen. Jag tar och skriver in funktionen i inmatningsfältet. Så här, f av x är lika med och så kvadratroten den hittar jag där nere. Och så skriver jag 4 x som hamnar under rotentecknet och trycker Enter. Sen vill jag räkna derivatans värde när x är 4 så skriver jag f, prim då 4 Så, enter, och då får jag svaret 0,5. Så svar, F prim 4 är lika med 0,5.